väg till tomten. Ska börja med imorgon och ta ner lite träd och grejer. Så att grävmaskinen, en 16 tonare, kan komma dit och göra vägarbetet. Så det här ska bli spännande. Väldigt sluttande. Där borta ska stugan stå och så ska vi dra en väg igenom här och ner över hygget. Hitta den här. Det här är inte från igår, kan jag lova. Ja, jag är liksom på väg att leta efter tomtgränspinnarna, men det är omöjligt att hitta. Jag vet inte ens om det var rör på den tiden, om de ens är rödfärgade eller om de bara slog ner någon pinne eller... Jag hittar i alla fall ingenting, tyvärr. Kom det en skvätt regn här. Skulle jag börja med att ta ner lite träd, men vi avvaktar lite. Eller se vad som händer. Och idag är en ganska spännande dag. Jag vaknade upp i husbilen här för några minuter sedan. Har gjort lite kaffe. Idag kommer grävmaskinen som ska bygga vägen och göra grunden, gräva ur, sätta plint och så vidare. De kommer idag nu här på morgonen. Så det ska bli väldigt spännande faktiskt. Det ser jag fram emot. Då kan man äntligen sen börja bygga. Jag kom hit igår och som ni ser så är det inte toppenväder, men det är i alla fall uppehåll. Igår ösregnade och hela natten har regnat, så jag är glad att det inte regnar nu i alla fall. Men det här ska bli spännande. Vi tar det som det kommer. Thank you.
dag 2 då av grävandet. Idag ska vi börja med grunden. Och det blir ju otroligt intressant att se hur marken är under där när vi får bort det översta skiktet. Det var ganska blött där de grävde vägen igår. Hoppas att det inte är lika blött där uppe. Men ännu en dag i stugbyggandets tjänst. Idag är det soligt. När jag vaknade i morse var det 3,9 grader varmt ute. Vilket inte är så varmt för att vara i juli. Men så är det här uppe i bland alla vålar och dalar. Där har vi början på en grund i alla fall. Se, så där ser det ut. Börjat på med lite duk där. Och grus, sen ska plintarna på och mer grus. Det är lite kvar att göra och imorgon ska det dikas. Det sista. Dag 3 på grävmaskinsarbetet. Kommer han där nere som ni kan se med grus. Nu ska vi ha färdigt grunden och han ska bygga ordning vägen ner. Se om det torkar i år eller hur det blir. Då är grunden klar där bak. Som ni kan se. Nu är det dags att ta tag i vägen på allvar. Så att den hinner torka upp innan vi kan komma upp med stugan, materialet, timret. Men så där ser det ut. Tycker det blir väldigt bra faktiskt. Jag börjar röja lite här. Kom.
kommer få ta bort rätt mycket mer för att få en utsikt, men börja i alla fall.